Jag, Joel, är ett vilddjur och idag ska jag bevisa det genom att ta formen som en haj i Maneater. Glöm inte att gilla och prenumerera. Nu kör vi! Här är vi. What a beauty. Jag har alltid velat vara en haj. Och alla som inte säger att de någonsin velat vara en haj, de ljuger. Det är lite majestätiskt det här faktiskt. Den verkar ha någon grej i sidan där också. Det är inte så majestätiskt. Det ser ut att göra ont. Ah, ja. Nom, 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 nom. Oh, en sköldpadda. De är fridlysta. Hajen, hallå. Det där var inte jag som gjorde. Okej, då ska vi se här. Woho. Jag tror att vi är på... Aj, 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 aj. Kan man gå upp och utforska här? Jag vill gå upp och ut... Man kan gå omkring med hajen. Det är någonting som går ner därför. Oj, jag börjar dö. Det här är inget bra. Jävligt bra ändå att man kan vara uppe på ytan ändå om man vill gå omkring. Ta en liten Sunday stroll så att säga. En, två, tre. Oof. Jag är en talang på att vara haj. Jag är ju ett riktigt rovdjur. Där är några vattenskotrar. Nu. Nej, vi jävlar. Jäklar vad de skriker. Ja, det här är ju som sagt inte for the faint of heart. Nice! Alltså, det här är min beach. Det är min sandstrand. Och om man tar steget att gå och bada vid en sandstrand, så måste man ju vara medveten om att det kan komma en haj. Nej, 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 nej. De är på jakt efter mig. Måste... Oh. Ja, jag måste hoppa åt sidan. De försöker döda mig. Det här är min strand! Det är min strand! Det är mitt territorium det här. Det är bra med proteinen där. Sådär ja. Är ett rovdjur. Enkelt svar på det, ja. Kolla in det här, kolla. Ja. Jag är oövervinnerlig. Look at them teeth. She gonna make quite a man of bees. Got us some dinner coming, boys. Dog jag nu? Mega haj. Det är de på jakt. Men vänta nu, hallå. Nu dör jag. Baby shark doo-doo-doo-doo-doo. Baby shark doo-doo-doo-doo-doo. Hallå. Ja, sådär går det. Nu är jag baby shark. Baby shark. Sådär, åt upp handen. Gjorde jag. Jag är inte lika majestic längre. Jag är en bebis. Jag har inga krafter längre. Kolla där. Pop. Level 1. Sådär. Man måste ju äta upp sig lite liksom. Är det hit jag ska då? Ja, alltså jag kan ju gå. Jag kan ju kanske gå dit bara. Ja. Yeah. Upp och upp. Upp och gå. Kom igen. Oh shit. Nu börjar jag. Oh, fucking börjar jag dö här. Kom igen. Jag måste ha vatten. Vatten. Igen. Ge mig lite vatten. Jajamän, så har vi tillbaka. En kattfisk. Nästan kattguld. Och ni vet ju vad jag tycker om kattguld. Jag är en av de bästa personerna som finns på att identifiera kattguld. Kolla. Kolla. Ah, hit in måste det vara. Jambalaya on the bay. Okej. Här kan vi customize lite. Oh, map. Där är jag. Det finns två stycken uppdrag här. Music business eller catfish fever. Alltså catfish. Det blir kattguld här. Evolutions. Tiger body. Jajamän, kolla in. Nu ser jag ännu mer ut som ett rovdjur. Tigrarna är ju ändå lands största rovdjur. Det är hajarna på, i vattnet. Och tigrarna över land. Så det här är ju the best of all worlds! Jag har blivit det ultimata rovdjuret. Track. Kill 10 catfishes. Med nöje. Där är en catfish. Jag känner som jag är jagad. Ah! Jag är jagad av en alligator. Bort! Där är en catfish. Men varför blir jag bort med alligatorn? Kan jag gömma mig här nere? Nu är jag gömd. Nej! Bort med dig! Jag har ingenting otalt med dig. Nej! Nu. Nu ska vi döda catfish. En catfish dödad. Jag tänkte att jag skulle bli i lugn och ro på döda catfishes. Nej! Kom igen! Jag blir svettig av det här! En catfish! Jajamän! Kom! Nej, nu missade jag! Där! Okej. Ah! Shit!
Såklart finns det säkert bara catfishes här borta. Muscle lunge. Där! Ja! Det finns... Åh! Oh! Alligator! Nej! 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 Är det catfish? Ja! Igen. Ja! Ja! Åh! Oh! Nej! Åh! Oh, det är fortfarande en kvar! Ja, jag tror jag fixar det. Complete catfish fever. Yes, honey. Bort härifrån nu. Okej. Vi går direkt över till musky fever, tycker jag. Oj, det har hänt lite grejer här. Vad har vi där? Evolve into the ultimate apex predator. Jag måste ha den. Jag vill evolva till ett apex predator. Det är alligatorer kring allting. Alltså, de är level 8. Jag är level 1. Nu ska vi se här. Jajamän! Level 2 reached! Och en catfish! Ni vet vad jag känner för catfishes. Jag känner ingenting. Det är därför jag är så lätt att döda dem! Aha! Musky business! Destroy the target! Okej, vad är det target då? Target. Target. Ah! Är det där? Där, det kanske är den. Oh, nej! Jag tror att det är en gädda! Ah! Nej! Okej. Jag måste äta vanlig fisk för att få upp livet lite, tror jag. Ge mig lite turtle. Jag behöver bara äta lite. Så där lite liv, lite turtle. Det här, det är skämmigt om jag dör nu. Kör vi! Ni miss! Vadå miss? Yes! Jag äter lite köttstycken. Det här blir jag gott mätt av. Level 3! Yes! Jag har lite olika. See you later, alligator. Destroy the target. Okej. Okay. Nej! Alltså, jag fattar inte! Jag vill ju inte! Jaha, det är kanske den jag ska döda. Är det den som är target? Åh, oh, crap. Det borde vara en liten symbol över. Nej! Nu är vi tillbaka här. Här har vi mitt lilla base, home base. Nu är det dags för see you later alligator avsnittet igen här. Nej, där är target. Ja, det är en alligator. Hunted alligator. Okej. Jag måste ju... Nej, jag är nästan död redan. Den är ju för fan level 15. Jag vet inte fan om jag kan klara av den här nu. Den är kanske för stark. Den har dött lite grann. Jag kör ju bara heads on. Full-fledged. Kom igen. Ja, kom igen, höj upp av köttet. Nu måste jag fly. Nej! Lever jag? Jag lever! Nej, nu dog jag. Okej, det är för svårt för mig. Jag måste ha ett mission som kräver en mindre level. Jag är level 3 liksom. Tillbaka till livet som haj. Det där var för svårt för mig, så jag kommer välja ett mission som är lite mindre svårt. Det här är ingen krokodil. Den kör vi. Nu är det dags för mig att visa vad jag går för. Jag måste ju äta mycket också. Om jag äter mycket, då kommer jag öka i vikt och på så sätt kunna döda see you later alligator grejen där jag måste äta allt jag ser, alltså allt. Ah, inte den där. Inte en alligator. Nej. Nu ska vi se. Nej, men är den alligator? Åh, den är bara level 8. Men vart är det target då? Bort från mig, alligator. Okej, jag måste döda den alligatorn. Jag måste evada bättre. Ah! Nu håller jag på att dö igen. Det här kommer... Jag kommer inte låta det här ske. Ja, det är den efter mig. Där har vi targeten. Ja, och det är en level 5. Kom igen, det här klarar jag av. Kom igen. Yes. Vi är nästan level 4 nu. Var tog den där alligatorn vägen? Där är den. Nej. Bort. Jag är i alla fall level 4 nu. Ett nytt main mission. Det är dags för Third Cave Feminism. Men först kanske ska jag tror att jag gör så att jag svänger förbi see you later alligator faktiskt och tar en liten rematch. Är det där den? Ja, det är den! Oh! Yes! Den är den! Nej! Ja, den är stunned! Full throttle! Ah! Nej!
Framåt här nu. Vi måste äta. Alltså jag skulle bli den gladaste personen i världen om jag fick döda den här alligatorn. Vart är den? Tog den vägen? Den är här någonstans, jag hör den. Där är den. Nej, miss. Ja, den är stann. Den är stann. Är det? Reträtt. Okej, tillbaka. Jag vill inte ge upp där alltså. Den är för stark för mig, vad ska jag säga? Jag borde inte ge mig på det här. Men jag är envis. Ja! Kom igen. Uff! Okej, reträtt. Nej! Jag var så jävla nära! På riktigt nu alltså! Jag var så nära! Jag vet ju hur man gör nu! Man ska ju stanna den med svansen ju! Jag ska fixa det här. Det är inte dags för mig att visa den här alligatorn vart skåpet ska stå. Alltså jag håller på att dö redan. Det är fan kört! Nej! Alltså det är ju spelet, det är inte jag. Vi går vidare i spelet istället. Kolla här, här finns det ett main mission. Det kör vi. Kom igen nu, herregud. Alltså, kolla in det här då. Vilket djur. Så här beter de sig i verkliga livet. Okej. Där har vi en alligator. Nej. Åh, herregud. Oj! Lite starkare fiskar här. Snyggt av mig. Där har vi ett sånt där rep. Det ledde ju ner förra gången till grottan. Det är dags. Nya grottan, nya äventyr väntar oss. Yeah! Level 5 reached. Nu har vi 3 stycken nya main missions här. Jag tycker vi kör Radioactive Waste. Det här kommer göra mig till Hulk High. Jag vill bli Hulk High. Alltså jag börjar bli ganska stor här. Det känns som att jag är typ lika stor som när vi började. Jag hoppas jag inte behöver gå. Jag behöver typ gå. Fuck. Nej, tillbaka. Nej, jag håller på att dö igen. Jag tänkte ta en Sunday stroll. Andas då, jag är ju i vattnet. Sådär ja. Snyggt. Hur tar jag mig dit? Hur? Det här är inte bra. Det här är inte bra. Hur tar jag mig dit? Nej, nu håller jag på att dö. Nu är jag på riktigt på att dö. Jag är så nära. Nej. Nej, dog jag nu? Nej, men jag är ju i vattnet. Vadå? Jag tar lite risker. Det är vad ett riktigt rovdjur gör. Ta risker. Känns som det går fortare om jag hoppar mycket. Här har vi det. Att ta sig in. Uff. Catfish, grouper. Det finns mycket gott här alltså. Och mycket är bara bra och hög level. Men ingenting jag kan... Åh, det är en alligator! Det är en alligator. Där, det är 2! Simmar ner här. Kill 10 groupers. Okej, det är det jag ska göra här typ. Men det är fett mycket alligatorer här. Gud! Alltså, jag vill inte. Jag har dem säkert efter mig. Där! Där har vi dem. Lätt en alligator efter mig. Jag dör en grouper. Jag är säkert på fel ställe, varför det? Det måste vara toxic waste groupers. Jag måste säkerligen tillbaks dit där det fanns en massa alligatorer. Såklart. Vad tänker jag med? Där är en sån. Catfish. Grouper! Den då. Nej! Men vart ska jag då? Där har vi dem. Där har vi groupersarna som måste dödas. Det är uppdragssymboler över dem, så att jag antar att det är rätt. Där är de! Toxic waste groupersarna. Gott! Okej, nu är det bara göra det här fort innan det kommer någon dum alligator. Jag kan göra det. Jajamän! Ät! Nej, alligator! En kvar! Kom igen! Yes! Bort härifrån! Bort!
Jajamän, vad var det jag sa? Superpowers! Up the junction. Det är ett till grouperuppdrag. Jag kan groupers vid det här laget. Jag är ett riktigt rovdjur. Jag känner att det snart är dags att återvända till See You Later Alligator. Jag har unfinished business där. Vad är jag för level nu? Level 5. Om jag är level 6, då borde det gå. Här har vi groupers. När nått level 6, då drar jag tillbaka dit. Nu känns det som jag har 50-11 000 alligatorer efter mig. Okej, jag tar den här gruppen. Ta den. Yes, bra. En till där. Oh my god! Det jag borde göra innan jag tar jättekrokodilen, mastodontan, är ju att träna på en level 8 krokodil nu. När jag nått level 6, då ska jag göra ett till försök. Här är en sån där grej. Det är en sån alligator. Okej, nu ska vi se om jag kan... Alltså, alligatorerna är... Jag har jättelite liv kvar. Jag måste fly och hitta liv. Catfish. Så, en till catfish. Bara lite liv. Jag ser de här som liv bara. Liv. Där har vi barracudan jag ska döda. Och där är alligator. Jag blir attackerad från 15 olika håll samtidigt. Nej. Herregud! Nej, jag tror inte på det här. Jag fokuserar nu bara som bara den alltså. Yes! Jag tror jag dödade Bakuran. Om jag dödar den här krokodilen så blir det den första krokodilen jag någonsin dödat. Jag tror jag dödar den! Jag dödar den! Jag gjorde det! Jag nådde level 6. Ja! Ni vet vad det innebär. Det är dags för det ödesdigra uppdraget See You Later Alligator. En level 15 krokodil. Jag har dödat en level 8 krokodil. Det går. Det här är det största jag har gjort på den här streamen någonsin, skulle jag vilja säga. Det här är större än mycket, mycket annat. Det är dags. Nu är vi nära. Okej. Det här är vad alla väntar på. Nu kan jag briljera här. Eller så blir det totalt fail. Där är han! See you later, alligator! It's on! Stun! Yes! Han är stun! Okej! Kom igen! Stun! Yes! Stun! Kom igen! Nej! Jag är en annan dålig alligator efter mig också. Okej, vi går rätt. Tillbaka till liv. Så. Störig jävla alligator efter mig som inte har med saker att göra. Var till See You Later Alligator. Alltså, mitt hjärta bara pumpar nu alltså. Där har vi See You Later. Han är, herregud. Nej, härifrån. Grejen med See You Later Alligator nu, att han har en liten alligator bredvid sig som typ skyddar honom. Det här blir svårare än jag trodde. Jag trodde att jag skulle få köra man on man. Där är den tråkiga lilla alligatorn. See You Later Alligator är bakom hörnet. Det är en tråkig alligator. Nu kan den inte följa efter mig. Nu gick jag därifrån. Jag gick på land. Där har vi honom. Nej, men alltså, nu kom den där jäveln igen. Han har halva livet kvar. Jag kan fixa det här. Jag kan göra det. Han simmar ifrån mig. Han ser mig inte. Jag kan stanna honom utan att jag ser. Kom igen. Rätt. See you later, alligator. Han är nästan besegrad. Jag måste bara få upp livet. Han har jättelite liv. Jag kan klara det. Sista.